Hallå YouTube-bok, idag ska jag göra lite Minecraft multiplayer, eller typ det. Och det här är en server som inte är whitelistad, det är en faction proof-server, ni kan kolla på min andra video som där jag går igenom den och ser lite om den. Jag har ju ordnat en kris faction, så jag tänkte börja berätta lite. Jag har ju någon faction som heter Ironclad och den är riktigt nice. Det var en nice boss, det här är ganska nära bossen. Trio. Ja, det gick ju till bossen. Så jag hade tänkt att lägga en vägg där. Se inte hur man kan komma in. Men i alla fall, idag hade jag tänkt att mina lite och det är väl det mesta jag tänker, det är strip mina. Jag tror det heter så. När man bara minar lång lina. Hittar jag iron där just nu. Men i alla fall, den här servern är riktigt nice. Det finns så här så. Man kan typ, om man dödar en zombie så kanske den har så här. Då kanske det finns en enchantning på det som det inte står vad det är direkt först. Så då får man använda en typ tome som man också får på drop. Så kan man få se vad det är för enchantning, så det kan vara vad som helst. Jag tror jag vi har ett exempel där uppe. Nej det hade jag inte. Men i alla fall det kan vara typ featherfalling på en pilbåge. Det är random enchantning så det kan vara högre än över 5 i alla fall. Så du kan få riktigt OP saker om du har riktigt tur. I alla fall jag hade tänkt att fortsätta mina lite. Så den här servern också MCMMO som ni ser där. Jag finns inte med än. Det är synd. Jag ska kolla min pro-level. Den är 187 bara. Mine like a boss, det är jag. Ja, som sagt, det här är en. Den här servern är ungefär 3 veckor gammal. Så här, det finns massa så här events och minigames och sånt som du kan göra varje dag. Eller ja, typ minigames, du kan typ göra. Typ om. Epic! Kolla vad jag hittar! Like a boss! Like a damn boss! Kolla vad jag hittar. Jag har ingen aning varför jag reagerar så mycket på den. Epic för det här filmen. Like a damn boss. Jag ska flyga. That's the mighty. Jag tänkte fråga om man har en. Jag ska bara fråga om man har en silk touch. Så har man en nail hard. Strip miner like a boss. Det är det man har. Det är det för mig så. Jag har ingen aning. Jag brukar aldrig göra så här i alla fall. Men. Ska vi kolla om man har. Men i alla fall, först finns det en agility arena. Det är typ så här parkour eller sånt. Som du kan göra varje dag. Och då får du lite loot. Sen finns det också en som du går i en maze. Som också får loot på. Så de kan med dagligen. Jag har klarat parkour. Då får man en titel på sitt namn. Och de ska fixa så. Jag har ett P. De ska fixa namn. Om man har gjort alla då får man party. Då kommer det stå party i alla fall. Han hade inte så kör att ta mig in här. Nej, men nu ska jag fortsätta mina lite. Hoppas att jag får något. Vad ska vi snacka om nu då? Vi kan snacka om. Fan ska vi snacka om? Ingen jävla aning. Det där får vi räcka. Men det är skitlångt. Nu kan jag visa er. Ja, kan jag se. Jag kan nästan inte säga min boss. Jag kan säga hans boss. För jag har inte gjort någonting på det direkt. Här är det ett fackert upp sidan hus. Här nere man är. Typ där borta kommer jag. Så här är jag på en dörr som ingen har nu men öppnar. Finns typ. Det finns en spark. Jag har ingen aning om vad den gör. Eller hur man öppnar. Kanske
finns någonting här. Yes. Jävla community manager, vad fan det nu är. Jag blev promotad. Jag har ingen jävla aning om jag fick rank, men jag är glad att jag fick den. Jag ska kolla. Här hade jag bara... Nej, nu har jag inte P längre. Fan! Och nu är jag inte promotad längre. I'm demoted, motherfucking shit. Det här är mina hälsa. Nu, don't you show if you också. Det här är nog mina, vart fan är han? Jag är rädd. Vi kör ute. Kolla. Ja, där var han. Så nu kan jag kolla igenom basen lite. Och nu kan jag till och med visa er hur det är. Här. Det här är inte mitt, kolla. Här fedde falling i, vi knockback, vi respiration, vi benefit produce och looting som var på. Här har vi angel. Det brukar också stå, bara vissa på står det på vad man har, vad det är för något. Den här är undefined, jag kan inte ens uttala det. Så den där ska jag visa en sak med den. Först får man de där ett par skor som är sådär. Sen går man... Sen måste man också ha en sån här som man kan få genom att klara Mason, tror jag. Då får man... Fast den heter så här, den har jag där nere. Får man den. Så högerklickar du på den så öppnar den typ, eller då fixar den. Så du får se vad det är för enchantning och så vidare. Eller då får du en enchantning, tror jag. Jag tror han har tagit mina skor. What the fuck? Nej, jag ska göra den igen. Där är de igen. Som är sådär. Vad fan ska jag göra nu? Jag ska kolla hur mycket pengar. Jag har 84 000. Jag lägger upp 3 på det, tror jag. Eller ska kolla hur mycket han har. Moniferas. Han har 73 000. Jag är fortfarande lite rikare än han. Här har vi kol typ rummet. Vi har där, alltså lite kol. Nu måste jag göra, okej, jag med. Det är någon där. Who's outside our base, mother bludger. Jag vet inte vem jag ska göra. Fan, okay. Jag ska gå. Ja, ställa mig här. Kan jag lägga där. Jag kan gå och fixa formen också lite. Eller ta så att man har. Drup. Nej, vi går ner dit. Lägg ut för fan. Så jävla fort de här ska växa. Det är ändå fan vad community med ninja bär och var ens. Det är undrar jag. Nu är de flesta klara.
The bottom här till min kista. Och levla lite herbalism också. Nu, fan är du bara, det där var det. Lägger ut det som behövs att längs ut. Just det här har vi ju typ potion ruin. Det här är ju fett nice tycker jag. Liten hylla, kan man lägga saker. Ska försöka trycka in bara. För helvete! Går ju inte. Jävla skit. Skithylla över det här. Kanske går det så här, om man bara kastar in stänger fort som fan. Ska inte klicka, får inte lagt droppknappen på den som jag vet. Nej, vilken jävla skit. I alla fall. Jag är inte säker på vad jag ska göra just nu. Så. Ska jag. I alla fall, det här kommer nog att sluta på det här avsnittet för jag vet inte exakt vad jag ska göra och så vidare. IP kommer att vara i description och så vidare, lite andra saker också. Sidan och forum så kommer också vara i description. Glöm inte bort att subscriba och vi ses i nästa video. Hej då!